Hej, ursäkta mig, vill du ha en skrift om evangeliet som Jesus Kristus? Han älskar dig, han är Gud. Utan honom kommer du brinna i helvetet, så varför vill du inte ha en? Varför? Du kommer ångra dig när du brinner i helvetet. Jesus är vägen, sanningen och livet. Hejsan. Får jag fråga er om ni vill ha en sån här skrift om evangeliet om Jesus Kristus? Utan Jesus kommer ni brinna i helvetet. Så att det är en väldigt dum grej. Ni kommer ångra er när ni så där i elden och brinner i all evighet. Jo, men jag måste säga det. Jesus. Jesus har befallt mig. Jag lyder Jesus och inte er. Utan Jesus kommer ni brinna i helvetet. Kom ihåg det.